Hej på er! Nu står jag här vid den andra Movanon som vi har. Vi köpte två Movanos för er som inte har följt kanalen här. Båda två med lite haverier på. Jag tjuvstartar lite och börjar skruva med den här. För jag ska kika på den här och se vad problemet just är. Den här går på tre cylindrar och svartryker nog enormt gör det. Så det innebär att han får ju diesel till alla cylindrar. Men han har inte kompression i alla cylindrar helt enkelt. Så vi ska kika lite noggrannare på det här. Men jag har lite kompisar här. Jag vet inte om ni ser i kameran, men det är fullt med getingar. Det är som så att den här bilen har stått ganska länge. Och då hade ju getingarna fått för sig att bygga ett bo här. Så att jag har ju vandaliserat deras hem helt enkelt. Jag har först sprayat dem lite och sen plockade en getingbot. Men alla de här som var ute på upptäcktsfärd när hela stormningen skedde, de är ju tillbaka nu och vill hitta hem. Så... ja, de är lite nyfikna. Jag blev stucken ett par gånger. Jag har inte tid att vänta ut dem, utan jag tänker att vi kör här. Det får ju bli så där. Det är ju, ja. Vi får se om vi blir getingstuckna igen helt enkelt. Så enkelt är det. Vi kör. Vi dyker ner här. Jag har ju lokaliserat vilken cylinder det är. Och för att lokalisera den som vilken han inte går på, då har jag bara ryckt spridarna här och så kablarna till spridarna en och en, och då har man ju sett när han slutar ryka helt enkelt. Och i det här fallet så är det cylinder nummer 3. Det är den som strular. Och ja. Det började ju med. Jag har faktiskt skiftat plats på det. Jag vet inte om ni ser det. Men ja, nej, det syns inte. Men ja, jag har i alla fall provat runt lite. Jag har även provat flytta den spridaren. Det syns inte alls, gör det inte. Men den spridaren har jag provat att flytta, det var första jag gjorde. Jag vet ju att det är diesel överallt, men jag tänkte om spridaren var dålig och skicka på en alldeles för dålig spridarbild, då kan ni få det här fenomenet också. Men det gör ingen skillnad med en annan spridare i den cylindern, så det innebär att vi har ingen kompression i den. Jag har inte kört en kompressionstestare, för det anser jag inte att det behövs i och med att vi har ingen kompression. Det är, så enkelt är det. Brinner inte diesel, då har vi inte tillräckligt med kompression helt enkelt. Det vi ska göra nu då, det är att kolla ner i den här spridan har suttit, tänkte jag. Jag tänkte att vi ska göra en liten experiment helt enkelt. Då är det som så att jag har ju en sån här kamera från Vevor. Och jag kommer att länka till den nere i beskrivningen också. Jag har aldrig testat den här, så att vi får prova den här nu helt enkelt. Och nu är jag jätteskitig om händerna, så tar man en ny kamera, det ska man egentligen inte göra. Men jag har, det jag har gjort då, det är egentligen bara starta gången och kolla på skärmen. Nu vet jag inte, nu hoppas jag att vi kommer se det här nu, på den plasten där. Jag hoppas att ni kommer se, när solen ligger på, nu speglar jag sig bara bakom här. Ja. Jag vet inte hur bra ni ser. Vi kollar, ja, jag vet inte, jag tror inte ni ser så jättebra där. Men vi ska flytta runt här i alla fall. Det är jättebra skärpa på, eller jättebra bild på skärmen. Och jag har lite belysning här som vi kan ändra olika styrkor på. Genom att trycka på knappen här, vi kan ta bilder och sen har det en massa andra funktioner. Jag har inte lärt mig hela ännu, det är inte jag inte kollat så noga på. Men vi ska bara ha den här för att kika ner det här hålet helt enkelt. Och då ska vi ha lite belysning, det kan vi börja med. Sen kan vi ju snurra på det här hjulet genom att svänga på kameran här. Och det tror jag är fördelaktigt nu när vi kommer ner i det här lilla spridarhålet. Så ska vi kunna, då ska vi kunna kika runt, bara kolla uppåt också. Jaha, då har vi letat oss in i cylindern här. Jag såg nästan direkt, jag har inte kikat runt nu, men jag såg nästan direkt när jag kom ner i det här lilla hålet som är här, att det är något som inte riktigt stämmer. Nu är det ju, ja, får se. Nu ska jag försöka göra det med en hand samtidigt. Så nu ska jag försöka snurra lite runt på kameran genom att vrida på vredet. Det ligger lite bråt där nere. Här ska det inte ligga någonting. Det här är ju toppen på kolven helt enkelt. Vi backar lite till här, får vi se. Det ligger något där. Kolven i sig ser också lite skadad ut. Jag vet inte om ni ser, men försöka hålla den där så att han inte glider ner. Men här nere är en ja, liksom det är väldigt tuggat i kanten. Nu ska vi kika lite uppåt här. Helt enkelt. Här ser vi där kameran gått ner i spridarhålet helt enkelt.
Och jag ser redan där i, där ser vi. Ska försöka få den där bättre på bild. Där har vi en ventil som har gått åt skogen helt enkelt. Nu kolven lite högt upp egentligen för det här, men det är en bit på den ventilen som har gått åt skogen. Och det förklarar ju att det inte är kompression in. Och det ser bara ut att vara en ventil som är skadad. Jag kan inte se något på de andra. Det är svårt nu när solen ligger på och sådär, men nej. Kanske, nej, den ser bra ut. Det är den där ventilen. Nu vrider ner lite mer här så vi ser. Det verkar ju faktiskt som om att verkar som mycket av det andra har klarat sig. Jag ser inga så här nu på direkten, några problem. Så det verkar ju ganska lugnt. Cylinderväggarna ser också rätt så bra ut av det jag kan se, men det är vatten här inne. Där är det, är vatten på väggarna. Definitivt. Ja, det blir ju att lyfta toppen på den här i alla fall. Så mycket har vi konstaterat. Sen det här som ligger på cylindertoppen, eller på korvtoppen där, det är ju, det ser ut att vara mer än från ventilen, så det får vi undersöka. Och här ser ni lite bättre nu på kanterna, hur tuggat det är där. Där. Så ny korv och ny ventil, det är definitivt, men det kommer behövas mer när en sån här grej har hänt. Vi får ju undersöka undersöka vevstakslager och liknande, för de kan ju få plattytor om man säger när det blir ett stopp. Men det här ser inte ut att ha blivit ett stopp, utan det är bara lilla biten som har legat tugga där. Ja, nu börjar komma ganska mycket getingar här. Det är, de kryper runt lite överallt här nu, så att vi får försöka sammanfatta alltihop, så ska jag lämna dem där i fred här. Men jag har ju stoppat i ett minneskorten här nu och varit ner och tagit lite bilder bakom kulisserna här nere i förbränningsrummet. Jag kunde inte se något mer än vad vi såg när vi kollade ihop. Så vi får se vad det blir. Vi kommer att, där vi vet, det vi har sett till 100% är att en korv är dålig och en ventil är dålig. Men det är ju inte bara där vi kommer att behöva byta. Vi kommer att behöva byta mer. Vi kommer att behöva undersöka varför har ventilen gått sönder. Är det bara sprickor eller är det, är det dålig sprida bild på spridan? Det tror jag inte, för att då borde kolven ha sett värre ut än vad gjorde. Men det finns flera olika faktorer. Är det någon, har det släppt något, någon bit från turbon som har susat in och klämt sig mellan ventilen sedan den har gått åt skogen? Eller, jag vet inte. Ventilen ser rak ut allt. Och det ser bara ut som det saknas den där tårtbiten på den. Så vi bör ta reda på vad som har hänt, och det kommer då avgöra hur mycket vi kommer börja byta. Ja, vi kommer se mer när vi river den toppen helt enkelt. Har det varit en hård krock mellan kolv och ventil, då kommer vi behöva kolla på bottendelen. För jag är inte orolig för bottendelen så länge det inte har varit en hård krock. För som sagt, bilen har inte gått så långt, så det är inte dags för några veva och ramlager och liknande. Visst, mycket av det går att byta med motorn i på plats. Vi kommer behöva byta kolven, det kan vi göra med blocket i på plats. Det behöver vi inte lyfta ur blocket för, utan det kommer vi åt. Vi kan släppa tråget och släppa den vevstaken, rycka ur den kolven och slå i en ny uppifrån. Det är inga konstigheter. Har det varit en hård krock, då behöver vi göra mer grundlig genomgång av botten. Och av bottendelen av motorblocket. Och det är det som kommer att avgöra om vi behöver lyfta ur motorn eller inte. Vi kommer, så har det inte varit en hård krock, då kommer vi nog mest troligt klara oss genom att bara lyfta toppen och byta den kolven med blocket i, och sen åtgärda det som behövs på toppen och smälla tillbaka den helt enkelt. Så, och vi vet ju då som sagt en ventil och en kolv, men det kommer absolut vara fler grejer vi byter, det, så är det. Det är inga, alltså, byt inte bara det som är dåligt, kolla om det, när man ändå har rivit säran, då byter man mer grejer. Man byter det man ser är dåligt.
man gör en lite noggrannare undersökning när det ändå är, när vi ändå har gjort så långt. Vi kommer byta kamremmen då samtidigt också, fast det är inte dags egentligen, men vi byter den eftersom vi ändå kommer att demontera den helt enkelt. Så får vi se. Nej, så blir det med det. När jag kommer att göra det här, det vet jag inte. Jag är ganska impulsiv, så att det kommer nog bara ske en dag att vi river den toppen på den här helt oplanerat. Vi får se. Jag skulle behöva få in han i verkstaden och jag är inte riktigt klar där än. Jag håller på att skruva i verkstaden nu och jag skulle inte stå här och greja med den här nu egentligen. Så att det här är en impulsiv grej. Så ja, vi kommer nog inte riva den toppen idag i alla fall. Det kommer vi inte göra. Vi får se när det blir. Ja, vi får inte glömma att prata lite om den här också. För att det som många säkert redan har förstått, så är Vevor skickar den här gratis till mig. Och hade de inte gjort det så hade jag köpt den själv. Och jag har faktiskt kollat på just exakt den här modellen några gånger. Just för att jag vill ha en med där vi kunde svänga runt lite och kika runt. Och jag har ju en gammal inspektionskamera sedan tidigare. Och varje gång jag använt den, då har jag tänkt att nej, nu behöver jag köpa en ny. För det är så pass dålig upplösning på skärmen och kameralinsen är repig och så man får gissa sig till vad det är för grejer man tittar på och sådär. Så den är inte jämförbar med den här. Den här är överlägsen den, men det är ingen rättvis bedömning. Så vi kommer inte göra någon jämförelsevideo, för det är inte rättvis. Den här är betydligt modernare och bättre på alla sätt och vis. Men ja, och det här då, det är en sån här sak som, har du inte en sån här kamera, då vet du inte hur värdefull den är. För att det här är en sån grej som först när du har den så förstår du inte hur du har klarat dig utan den. Jag använder inspektionskameror, det använder jag flera gånger i månaden till främst att kolla till exempel om det är smuts i tanken på olika fordon, maskiner, bilar och liknande. Och förbränningsrum, det är ofta inne och kollar, som vi har gjort nu och gör en bedömning. Det är otroligt värdefullt verktyg, oavsett om det är proffs eller amatör. Det är inte just bara inom bilar och fordon och maskiner och grejer, utan du kan ha den här, kolla ventilationskanaler och in i husgrunder. Alltså, du kan kolla det mesta med en kamera. Nej, så jag kan varmt rekommendera en. Och ni får lite rabatter om ni får gå in på länken där nere. Och självklart sponsra det lite till kanalen också. Jag får ju någon symbolisk summa per klick. Eller per grej som säljs via länken. Jag lägger ingen vikt i det, utan för mig är det viktigt att jag kan ge er någon rabatt eller liknande, så att jag kan ge något till er helt enkelt. Så ni gör precis hur ni vill, men jag kan rekommendera er att klicka hem en. Men vi tar och avslutar här, så ska getingarna få se om de ska bygga ett nytt bo eller hur de ska göra. Jag kommer i alla fall hålla lite koll på dem och bräka dem igen om det behövs. Men tack för att ni tittade, ha det fantastiskt bra allihop, hej!